Den är riktigt stor. Det är nog pers det här. Kolla, Anton. Hallå! Kanske gör det längre. Hallå! Jävlar vad det ekar. Välkomna tillbaka till öppet vatten med mig. Idag så är det dags för att börja leta lite förleksgädda. Vi kommer att leta oss från djupare partier upp mot gäddan. Leker vanligtvis. Får väl se ifall de biter eller inte. Jag har abborrgrej med mig ifall gäddan skulle visa sig trög eller extremt svår att hitta. Skulle man åka över ett abborrstim så kan man alltid lägga några kast på dem. Det finns ingen garanti att det ens blir så. Rätt som det är så är gäddan jäkligt i stöten. Nej, vad fan. Jag har drygat ut på den här morgonen tillräckligt så det är bara att köra igång. Så då, fan vad härligt att vara tillbaka. Jag har varit ganska inaktiv, inte för min del. Men nu är vi tillbaka. Nu är det bara att köra egentligen. Som sagt, det blir förleksgädda. Kommer börja här i den här viken som jag är i. Rampen ligger precis här. Men enligt källor så leker gäddan här också. Så vi ska sakta åka utåt till branten som brantar upp hit. Fiska från kanske 8 upp till 1,5-2 meter. Och bara för att lista ut på vilket djup gäddan står nu. Och det är lite så dagen kommer se ut. Betet jag börjar med. Kör en Westin Swim. Upplev kasten. I Spotted Bullhead. Kör vi en 10 grams bly under till med. Ja, det är lite busväder alltså så tyvärr så kommer vi få förlita oss lite på GoPro-micken. Jag ska låta okej. Men inte mer än så. Så hoppas att ni överlever. Än så länge inga hugg. I alla fall bytt över till en Giant Pigtail. Så vi nötar runt här i området utanför lekområdena. Så ser vad som händer. Det jag fokuserar på när jag fiskar förleksgädda, det är ju egentligen först hålla koll på tempen. Nu har vi 3 grader i vattnet. Så det närmar sig. Gäddan borde stå på strukturer upp mot lekvikarna. Så det är de ställena vi fokuserar på. Typ branter, grynnor, skär och liknande i nära anslutning till där man vet att gäddan leker. Sen är det bara att fråga hur långt ut från lekplatserna gäddan står där. Och generellt sett så är det ju lite så att ju varmare det är, ju närmare står de lekplatserna. Så här blir det ett snabbstopp. För nu ska vi åka upp till sjöns huvudleksområde. Så får vi se lite. Hoppas det hugger. Så, framme vid mynningen till lekområdet. Kommer börja på 6 meter ungefär. Kommer bara driva inåt och täcka så mycket djup som är bara möjligt. Sen så får vi se vart de står. Jag tror, baserat på fisket som har gått hittills, att de kan stå rätt grunt. Men vi får se. Vi fortsätter med sidekick-tjädern. Det blir det och det är 4,8 grader här. I värsta fall så leker de för fullt redan. Men vi märker. Ja, jag brände han. Vad fan säger du, Pike? Jag brände ett hugg. Ja, men vad fan? Kör du jerkbait eller? Jag swimbait. Jag stod dagbrände.
Är det nu jag blir sur för att ni kom och skar av min väg in? Är det nu jag blir sur för att ni kom och skar av min väg in? Det är några klasskamrater som inte är i sin eka också. Och de körde in och la sig precis framför mig i rutten när jag skulle ta in. Och så brände han ett hugg. Det var säkert mitt bärs, så nu är jag tvärsur. Lillebetsbit igen, Western Swim, papegoj, BKK, UV-krokar och 3 grams bly. Ska testa att fiska riktigt grunt här innan det är dags för käk. Åh jävlar! Nej, men det är pike. Det är en stor borre. Nej. Åh jävlar. Vad fan. Jag ska byta. Jag ska köra abborre. Jag ska köra borre. Vad håller du på med, Liam? Kör du för bete? Ja. Vad kör du för bete? Ja, det är klockrent. Ja. Det är klockrent. Hallå gubben! Fan vad snyggt. Ja, Western Swim på förläggs fiska efter gädda. Jajamän. Lite fel art dock. Lite fel art, men 40 plus. Ja, snyggt. Ja, som ni förstår så blir det uppenbarligen omsalning till abborre nu. För det är ju race. Och de hugger i frivattnet så det blir astrovibe. Japp. Där satt den. Japp, är bra också. Vad sa du? Ja, vi får se. Jag glömde ta fram abborrhov. Åh, hej jävlar. Fan är det som händer? Smällfeta förläggsborrar. Nu blir det göra sump. Jag tar fram borrehov också, det går inte. Ja, nej! Oh, där hade vi hugg igen. Hade hugg igen. Oh, vilket jävla hugg! Vad fan är det som händer här? Jag är ute efter gädda för fan. Det är ett sjukt snitt på dem också. Vad fan är det här? Liam. Det är inte heller dålig. Liam. Det här är ju sjukt. Han gick ju bara i sidor. Jag tror det var jättebra. Kolla. Det här är trevligt. Det här är trevligt.
fan är det som händer? Det här är fan galet. Oh, där! Ja, det är ju samma size på allihopa, det är helt galet. Ja, den är sjuk. Ytterligare en. Nog minst idag. Sumpen. Japp. Oh, det är stånk i den här. Ja, det är det sjukaste. Alltså det här är nog den bästa jag har fått hittills. Vilka jävla paddor det är! Ytterligare en tank. Det är sjukt. Vilket jävla hugg! Japp. Det är varenda kast. Det här är fan som sommarfiske. Ja, lätt. Jag har din lina där. Nej, Felicias. Jag tar och trasslar upp det här. Nej, de biter fan på allt så det blir att bita till någonting annat. Det är så grunt här också. Vad är det för sajter? Nej. Ja, det var därför jag bytte till jerkbait nu istället. Oh, vilken jävla hugg! Vilken jävla hugg! Alltså, den är... känns också bra. Ja, den är på hela tiden. Det här är content, boys and girl. Ja, alltså jag är så jävla glad att jag tänkte gäddan kanske inte hugger oss, vi tar med borregrejer ändå. Ja, första fisken på jerkbite också. Galet är det istället. Fullständigt galet. Den är riktigt stor. Den är riktigt stor. Vi snackar persvarning. Det är nog pers det här. Kolla. Anton. Den äger det garanterat pers. Alltså det här är en tallrik också. Alltså hallå. Det är ju sjukt.
Det är 100% färs det här. Men vi väger den sen. Alltså, va? Ja, det här är helt galet. Jag trodde inte jag skulle åka hem med en 45 idag, kan vi säga. Nästan allt hittills på Westin Jerkbite Fire Tiger. Jag ska testa lite mer djupgående nu. Eller det blir lite mindre i samma veva. Alltså blir en lite mindre jerk i samma veva. Den borde trycka ner lite mer också. Nej. Oh. Ja, men i då. Den här är ju liten ju. Den här är ju liten. Gå över till Twitch, nu kommer dansken bli nöjd. Alltså det är helt sjukt. Sånt här förläggsfiske på abborre skulle jag aldrig föreställt mig innan. Alltså 45an i hår är som en jävla tallrik. Nej, det är sjukt. Vansinnigt. Fullständigt vansinnigt. Nu tar vi dem. Vi har 42 minuter abborrace på kameran just nu. Kör lite vanlig jigg nu. Jag hade i droppet. Men det kommer jag ihåg, det är 6 gram spöt här nu. Ja. Den har inte ens nått botten, men den är nog bra. Alltså, kolla spöböjen på det lätta spöet. Fan, de hugger verkligen på allting idag. Först vibb, nu sandjerk, 2 olika jerks och nu vanlig jigg. Det är magiskt det här. Åh! Alltså, vad är det här? Det här är så sjukt. Alltså de är så förlekstjocka. Alltså det är helt... Kolla den bollen eller? Det är så sjukt. Fan, jag har över en timmas abborrace att gå igenom, säger jag sen. Just det, komma på. Kan vi faktiskt visa det här. Nytt inköpt på Sportfiskmässan. Perzillo Micro, 1-6 gram. Och nu får jag faktiskt göra sådär. Alltså det här är helt galet. Det här racet vi har haft nu, det är så brutalt. Vad sa ni att ni hade? 43 störst. En eller 2 42-er. 41, 40, 39 är de största. Ja, det är galet. Det är helt galet. Det är helt sjukt. Sen den minsta är liksom 32. Det är helt stört. Ja, snittet vi har haft här nu är helt galet. Vi har ingen under 30, det är garanterat. Det är stört. Förläggsfisk på abborre. Ja, eller var redan nu igen. Dags att väga och se vad den här 45an väger. Anton fick kliva över i båten här för det är dags att väga den här klossen. Efter ommätning så fick jag upp henne till 47. Vilket är en ökning på 3 cm från mitt förra pers. Och mitt förra pers var ju urlekt. Så det här ska bli spännande. Så nollad. Väger 0,35 gör den. Här har vi henne. Klossen. Paddan. Vilken jävla ross, va? Den är helt sjukt stor för min del. Nu ska vi se. 1,53, ja. Så precis under 1200 gram. Så
Säg 1180 gram då. Vilken jävla kloss. 47. 47. Nej, grymt där. Riktigt kul. Vilket jävla race. Fan, nu har vi skjutit upp lunchen på typ 1,5 timme. Precis innan det där så hade jag tänkt att slänga igång pannan och fräsa upp lite korv. Men det gick ju sådär. Det blir en jävla massa abborre och nytt bärs istället. Det blir lunch och sen så blir det att grisa vidare. Antagligen fortsätter vi in efter gädda längre in i viken. Ska det inte ge någonting så kommer vi garanterat återvända till den här platsen och dra mer abborre. Så då, efter lunch kör vi vidare. De andra har stuckit längre in i viken, testar gädda, låter det här stället vila lite. Jag kommer testfiska lite till här, se vad som händer. Jag kommer fortsätta på abborre för why shouldn't I liksom. Det blir nog fasen att köra på deras spår där och köra gädda nu en stund tror jag. Känns konstigt nog lite hetare. Så det kör vi på. Jag ska kolla djupkartan lite. Någonting måste jag hitta på. För jag tror inte att gäddan är så jäkla apatisk idag att den inte skulle hugga om jag råkar spinna förbi den. Kolla djupkartan. Ja, gäddan fortsätter vara trög så jag tänker att jag tar ut abborrprylarna igen och stänger av. Vi är en bit längre upp nu i systemet. Det är bara att fortsätta kasta. Tänker jag börja med Gravity Twitch. Och switcha mig hem. Tillbaka på platsen där vi hade rallyt. Tänker börja med lite Ned. Detta är Seaman TRD Hogs. I färgen Molten Craw. Se ifall jag kan ge här i de grova kastvindarna. Japp. Det är bättre. Nej! Den där var ju grovt fin alltså. Den där var riktigt fin. Fan också. Fan. Vilket jävla hugg! Japp.
Det här är fan det härligaste med Fölex. Både stora tjocka bukar. Tag på Astrovibe. Så då var den dagen färdig. Abborren slutade hugga och blev lika kinkig som man kan förvänta sig med den här årstiden. Men jäkligt bra dag. Sjukt roligt med nya pers både för mig, Liam och Felicia. Gäddan lyste med sin frånvaro idag. Men det var ju som jag sa i introt där, det var ju jävla tur att jag tog med abborrgrejen ut. Det hade blivit en riktigt jobbig dag annars. För det lönade ju sig grovt kan man ju säga. Så det var ett sjukt bra beslut som jag är riktigt nöjd med. Tyckte ni om det ni såg så får ni jättegärna gilla, prenumerera och dela. Så syns vi i nästa video. Får vi se vad det blir då. Man vet ju inte, mina videos kan ju vara både gädda eller fan lake eller whatever. Men tills dess, får ni det så jävla gott. Hej!